Så där, det finns en brist i det här sambandet. Ge exempel på en volym. X fluid ounces där Benjamins samband inte fungerar. Motivera, ja, om volymen är 0 fluid ounces, då borde volymen i milliliter också bli 0 milliliter. Sådär. Men sambandet ger volymen 30 gånger 0. Alltså vi ser y lika med 30 gånger 0 minus 2 lika med minus 2 milliliter. Vilket är orimligt. Sådär, så det är en brist i det här sambandet att 0 i 0 milliliter borde ju också bli 0 i den andra volymenheten. Det kan ju inte spela någon roll. Har jag ingen vätska så har jag ingen vätska. Det borde vara 0, både och.